en hemlig gäst. Och den här programpunkten, den brukar man gärna vilja dra lite på och kanske i alla fall vänta med tills efter halvtid i programmet någonstans. Typ till imorgon eller så. Men eftersom vi nu har denna väldigt intressanta människa redan här och kommer att följa hela vårt program, så tänkte vi att då kommer han att bli upptäckt ganska snart ändå. Er som inte redan har identifierat den här personen. Så därför gör vi ett undantag. Och det handlar om en man som inte bara kan flyga JAS 39 Gripen i 9G med mera, utan även flyger och far runt i cyberrymden. Och faktum är att vi har lyckats få hit namnet bakom den i försvarssammanhang kända loggen Wise Man's Wisdoms, Carl Bergqvist. Tacka Carl för den fantastiska presentationen av mig. Den har utsett med ett väldigt vackert namn. Då ska vi se och få igång det här. Opinionsbildning via sociala medier ska jag prata om då tydligen. Och jag kommer då att berätta lite grann om först mig själv och sen så kommer jag då att även naturligtvis då berätta om hur jag har bedrivit det här bloggandet genom de gångna åren. Och vilka erfarenheter jag dragit lite grann kring det. Och sen så får jag väl fråga Erik vad han tycker lite grann då också om det här. Vi har ju diskuterat det här några gånger genom åren. I cyberrymden framförallt. Så vi börjar med en självpresentation. Vi ska se så att ni drar så i vägen överallt. Bakgrunden till varför jag började med den här bloggen. Sen så lite grann hur jag har arbetat. Ungefär hur det har utvecklats. Jag kan inte säga att jag har fått för genomslagskraft, men det får väl andra fylla i också lite bättre. Och då är slutligen erfarenheten. Vem är då jag? Jo, jag heter alltså Carl Bergqvist. Jag är 36 år gammal, uppvuxen i Västerås-trakten måste jag säga. För min fru brukar alltid säga att jag får inte säga att jag är från Västerås. Hon är från Västerås. Men jag kommer från en liten hål som heter Kolbäck. Ligger mellan... Oj. Västerås och Köping. Kanske går bättre att stå på den här sidan. 2004 flyttade jag upp till Luleå till F21 där jag jobbar. Och jag är då gift med Anna som sitter där bak sedan 2009. Vi har varit tillsammans sedan 1999 så att vi har inte varit gifta hela den tiden. Då. Min militära bana började inom flygvapenungdom i Västmanlands flygvapenförening. Redan 1993 som 15-åring spanglade runt där i någon enklare form av uniform och umgicks med andra människor. Jag tyckte att det där var väldigt trevligt så jag fortsatte inom det till 98. Började föranmäla mig till diverse officersplatser runt om i Sverige på olika förband. Kom att göra värnplikten på Strängnäs Mekaniska 98-99 som eldledare. Och under tiden då så sökte jag även in till pilotutbildningen utöver att jag sökte till officer i Strängnäs. Och så kom jag in på pilotutbildningen under slutövningen för att jag fick beskedet om att jag var antaget. Så det var ett ganska lätt beslut att välja det istället för att fortsätta åka plåtburk. Militärskolan i Östersund 99-00. Examen därifrån egentligen 01. Krigsflygskolan i Ängelholm 00-02. Då hade vi ett litet uppehåll så att jag gick och läste en massa diverse civila kurser kan man väl säga i ryska, säkerhetspolitik, historia och så vidare då, medan vi hade det här uppehållet. Flög in mig på SK60 ner på Krigsflygskolan i Ängelholm. Jag tänkte åka förbi där på vägen upp nu igen och se hur det ser ut idag efter nedläggningen och att Königsäde tagit över det mesta där. Flyttade sen upp till Uppsala, gick den grundläggande taktiska utbildningen, fortsatte flyga SK60 då. Därefter så blev det typinflygning på JAS 39 2003. Och sen dess så har jag då flugit JAS ungefär 1100 timmar. Det här fortsatte sen med att vi flyttade upp till Luleå och fortsatte vår flygutbildning där och blev krigsplacerad där på andra division 2005. Så jag flyttade dit 2004. Och sen fortsatte min karriär där uppe och gått från flygförare till rotechef till gruppchef och sen då ställföreträdande divisionschef slutade jag med. Nu i mars när jag började på Försvarshögskolan istället.
Och läser nu den högre stabsutbildningen där och hoppas att komma tillbaka då och bli divisionschef när det här är klart. Vilket vi får se hur många JAS-divisioner vi har 2016. Men det visar sig då. Vi har inga barn, jag och Anna. Däremot så har vi en chefer som befinner sig här utanför. Så om du börjar skälla våldsamt nu under den här genomgången så beror det på att Bejla då, som sitter där uppe till höger på bild, hon har väl hittat på någonting. Hon är även hon försvarsmaktsveteran. Hon fick ett 6 plus erbjudande i Org 13, så då gick hon hem. Tyvärr inte, men har bättre pension. Men hon, ja, hon tycker i alla fall att det är trevligt att vara hemma och vara pensionär på heltid. Vi har skolat om henne från att söka ofogare till att söka kantareller istället, så att jag tror att ofog gillar det. Varför då starta en försvarsplag? Ja, det var här det började egentligen. Jag tror inte någon känner igen sig på bilden, men det här är väg 288 mellan Uppsala och Östhammar. Det är strax öster om ett litet samhälle som heter Rasbo. Och där så satt jag och körde sommaren 2007 och tyckte att ja, jag blir ju liksom aldrig publicerad i tidningar och så när jag tycker saker och ting. Så varför startar jag inte en blogg och uttrycker vad jag tycker på den istället då? Så sagt och gjort, det gjorde jag, och den kom ju då att heta Wise Man's Wisdom, så det var inte någon tanke liksom att det skulle bli stort eller någonting sånt, utan jag tog bara mitt call sign som jag har flygat med, som är Wise Guy, men det blev Wise Man på en övning i England med en engelsk pilot som, ja, han hade väl missuppfattat, så han frågade hela tiden hur Wise Man mådde där bak i tornaden och sånt där när vi flög. Så det står Wiseman på min kaffemugg och det blev då Wisemans Wisdom, så det skulle väl vara någonting liksom klatschigt sådär med namnet, var det tänkt. Juli 2007 startade, så att 7-årsjubileum nu för några veckor sedan. Och jag tror att jag har väl, jag kommer inte ihåg exakt hur många läsare har varit eller besök hittills då, men det borde väl vara någonstans uppåt 5 miljoner i alla fall. Nästan slutat räkna. Den här bloggen startade jag väl egentligen då, som sagt, på grund av att lite grann arv och miljö har väl påverkat mig. Båda mina föräldrar har varit politiskt aktiva i många år. Det har diskuterats väldigt mycket vid middagsbordet hemma där jag växte upp, och kunde man inte uttrycka sig och få fram sin åsikt och motivera den, då förlorade man ju helt enkelt. Så att jag har väl lärt mig det där ganska mycket av mina föräldrar. Och att alltid försöka stå upp för det som man tycker helt enkelt. Så när jag har sett liksom att någonting inte är så som jag skulle vilja att det såg ut, eller att man behöver tillfoga något perspektiv eller någonting sånt där, då har jag försökt göra det. Och att göra det i en debattartikel, det visade sig att det var ju inte speciellt lätt när man var, hur gammal var jag då? Jag var 29 var jag väl när det här började. Man blir ju inte publicerad i Dagens Nyheter eller Expressen eller Aftonbladet som en nobody, utan det krävs ju att man har någon form av status, kan man säga, att man är accepterad i diskursen. Och då började jag fundera lite grann, varför startar jag inte en blogg helt enkelt? Det finns ju många som har framgång med sina bloggar och det läses väldigt mycket. Jag läste en del bloggar själv och såg att det fanns ju stora möjligheter här, att man kunde väva ihop text och bild och olika informationskällor runt om på nätet till ett bra budskap helt enkelt. Och den som jag läste mest var väl egentligen Carl Bildt. Det var ju liksom aldrig någon, Albert, någon tanke att nå de höjderna. Men jag såg liksom att ja, men här skrev han, fanns kommentarer och så vidare. Man kunde läsa och även uttrycka vad man själv tyckte i anslutning till hans inlägg. Sen om han läser, det är väl en annan sak. Men det låg bakom det hela då. Och jag insåg ju här att när jag hade blivit refuserad ett antal gånger i tidningen, att här kan du då skriva ihop vad jag själv tyckte. Sen har jag alltid sett det här lite grann som ett motto att leva efter. Uppfylla plikter och ett gott samvete blir din tröst i döden. Det låter ju väldigt dramatiskt, men det är lite grann vad jag försöker stå för. Att jag vill alltid göra rätt för mig. Jag vill att alla ska liksom uttrycka sig och uttrycka sina åsikter. Jag vill uttrycka mina, vi ska respektera varandras åsikter. Och när man ligger där på sin yttersta dag någonstans i framtiden, oavsett vilken dag det nu blir, det kan ju bli imorgon eller om 40 år eller 60 år, hur gammal man nu blir, så är det enda man kan se tillbaka på, så är det ett gott samvete egentligen. Det är då man inte vill att man ångrar massa saker. Arbetssättet för mig då har varit som så att jag har ofta läst i media, hittat någon
artikel som har skrivits någonting. Jag har försökt att inte skriva, komma fram med någon ny information själv. Även om jag har haft en massa saker jag har velat få ut, så har jag inte velat vara först med den. Ett skäl är naturligtvis att det rör sekretess, och sen är det även då att man kunde mera triangulera in vem jag var och så vidare om jag skulle gå ut själv först. Och genom att även då skriva om någonting som redan fanns ute i media på någon hemsida, till exempel Dagens Nyheter eller Svenska Dagbladet och så vidare, så kunde man ju även då länka det här och själv bli tillbaka länkad via det här verktyget som heter Twingly. Och det här är då ett klipp ifrån någon artikel om, jag tror det var ryska presidentvalet 2012. Och på hemsidorna på Dagens Nyheter och Sveriges Television, Sveriges Radio och så vidare, så kunde man förut via Twingly gå och se vilka bloggar som hade skrivit om just det här ämnet. Det här tycker jag är väldigt bra, för ofta kan man få lite mera, ja, lite djupare information om det här ämnet. Mycket kan man ju sålla bort det, liksom bara allmänt tyckande eller någon som bara vill få lite besök till sin receptblogg eller modeblogg eller någonting sånt där. Men andra uttrycker ju åsikter, till exempel Gunnar Hökmark, det kan vara intressant att se vad han har att säga om det här valet också. Och det var väl av en ren händelse som jag hittade, att det var så här det gick till. Att man länkade sig via Twingly helt enkelt, så fick man besök till bloggen. Och jag tror att det här var väl ett av de skälen till att folk började upptäcka min blogg. För att liksom bara skriva där ute i cyberrymden och förlita sig på att någon söker på det man skriver, det funkar inte riktigt. Tyvärr är det så att jag tror Dagens Nyheter är den enda tidningen som fortfarande kör Twingly. Så att alla andra tidningar har slutat att använda det här. Vilket är väldigt synd, för det är som sagt ett väldigt bra verktyg. Sen kan man ju även få så kallade pingbacks från andra bloggar som man länkar till då. Länkar information. Så att det där har jag arbetat ganska mycket med genom åren. Att jag går till de här andra bloggarna och ser vad de skriver och sen så länkar vidare till dem i min text. Sekretess är ju ett ganska intressant ämne när man skriver om just försvaret. Försvarspolitik, som jag också skriver om, där är det ju kanske inte lika känsligt. Speciellt om försvaret, så där känns det ibland som att man är i och tassar i utmarkerna. Tveksam någon gång, då har jag pratat med dem innan och sagt, kan jag skriva om det här, kan jag inte skriva om det. Och de har alla gånger sagt att det är helt okej att skriva om. Och det känns väldigt tryggt. Sen har det väl varit några gånger misstänkande när folk har reagerat på sånt som jag har skrivit. Till exempel då om vi har, som jag är naturligtvis då pilot och är intresserad av flygvapnet, så har jag skrivit om då vapensystem till Gripen och så vidare. Så har vi skrivit någon gång om att ja, nu har vi bara laserstyrda bomber i flygvapnet. Och det innebär att då kan vi inte verka mot mål på om vi flyger på låg höjd eller om det är dåligt väder. Vilket ju jag vet att folk har reagerat på, men det där är ju jättehemligt. Vi kan ju inte skriva att vi inte kan bekämpa mål om det är dåligt väder. Ja, men det är vem som helst som kan lite grundläggande fysik vet att en laser går ju inte genom vattenångan som mål. Så att det är liksom inte att avslöja någonting. Men är det så att man inte är speciellt insatt i det, då kan det förefalla hemligt. Men där skulle jag säga att alla vi försvarsbloggare tycker jag har en väldigt sund inställning till den här sekretess. Jag har aldrig reagerat egentligen på att någonting har varit för långt ut, liksom, utanför vad som är accepterat. Däremot så har jag sett andra bloggar som skriver om försvarsämnen som har huggit på sånt som kan vara desinformation, eller också är det någon som har läckt information till dem. Och tänker att det där skulle jag aldrig ha skrivit. Men vi som jobbar inom Försvarsmakten och har försvarsbloggar, där tycker jag att det är rätt nivå. Så jag vet inte om Erik har några andra synpunkter som man kommer dra sen. Men det, i mitt perspektiv har det alltid varit så. Det är vad jag har fått höra ifrån mina kollegor också som jobbar inom säkerhetstjänst. Det här gör ju då att man hittar något ämne. Jag läser väldigt mycket böcker, läser artiklar, läser väl ganska snabbt och sållar igenom texter och sånt där. Och det här bygger jag ihop då till ett eget blogginlägg och lägger min, liksom, mitt perspektiv på det här ämnet. Och naturligtvis så tar det här en väldigt tid. Hur hinner jag med att göra alltihop på det här? Det enkla svaret är att det gör jag ju inte. Jag hinner ju faktiskt inte med. Det var enklare förr när jag hade så mycket uppgifter på divisionen. När det inte var så mycket ansvar att sitta och knappa i prio och jobba obetald övertid och sånt där. Och ta hand om alla andra, utan man var då rotechef eller någonting så där. Man kunde spela sin innebandy där under dagen och sen kliva hem och ja, ha allting uträttat och sen sätta sig och
och läsa och skriva lite grann efter att vi hade käkat mat och varit ute med hunden och sådär. Men framförallt så, det som har möjliggjort det här genom åren, det är ju att jag har haft väldigt bra stöd av min fru som har accepterat det här och ja, stöttat det hela vägen. Så att där, jag har haft det väldigt förspänt faktiskt. Och någon gång när jag har känt att det här måste jag verkligen skriva om, så då har jag haft lite bra markservice också, att det har lagats mat och bjuds på lite fika och sånt också. Men tittar man på min blogg nu de senaste åren, så frekvensen har gått ganska stadigt ut för, och det beror då på att jag har haft lite mer att göra vid sidan av. Men även skulle jag vilja säga att det har dykt upp ett gäng andra bloggar som så att säga avlastar lite grann. Jag känner inte det trycket att jag måste berätta min synvinkel på alltihopa. Och det har blivit också en större fokus på Twitter då, som social media. Jag tycker det är ett väldigt smidigt sätt att använda sig av och ge liksom en snabb uppdatering om vad jag tycker om saker och ting. Så kan man liksom dra ihop 5-6 olika tweets till ett kortare inlägg egentligen. Men ser man på läsarantalet på bloggen, så tror jag snittar 3-3,5 tusen en normal dag. Nu skriver jag inte så mycket, så det har vi sjunkit under semestern. Men under våren, då tror jag låg på 6 tusen per dag i princip. Och det var väl på grund av Ukraina-krisen framförallt. Twitter, där passerade jag nu 6 200 följare, vilket ja, det är mer än vad jag har på bloggen. Så att där, det får ju liksom en större spridning. Plus att då vet jag att de som följer mig, de läser ju alltid vad jag skickar ut, så vidare att de följer väldigt många andra, så att det ramlar ner ut i listan. Men det känns som att det är större sannolikhet att bli läst på Twitter än att det blir på bloggen. Sen länkar jag naturligtvis, så fort jag skriver någonting på bloggen, så länkar det på Twitter också. Och sen är det naturligtvis allt det här med retweets och liknande också. Utvecklingen då genom åren, det första året så, ja, det var ju inte många tusen besökare där. Den gröna stapeln är totala antalet sidvisningar per år, och sen är det då besök med mer än en timmars mellanrum och sen återkommande besök. Och jag hade naturligtvis aldrig planerat från början att det här skulle bli så stort. Det var liksom ingen agenda som jag hade, att jag skulle ha en jättestor försvarsblogg och att folk skulle fråga mig vad jag tycker om saker och ting, utan jag ville ju bara stöta och blöta och diskutera lite grann om, ja, vad jag tyckte. Och det var ju en långsam utveckling i början. Sen skulle jag säga att 2009, där började det ta fart. För jag minns att det var väl 2009 vi införde den internationella tjänstgöringsskyldigheten i Försvarsmakten. Och då märkte jag att det blev väldigt många träffar då på de här inläggen. 2008 så hade vi våren där med alla kulhålen som Svenska Dagbladet hade på förband som skulle läggas ner och så vidare. Så där växte den naturligtvis också till. Och sen så spann det helt enkelt på, och det låg väl ganska fast där 2010, 11, 12 i antal besökare. Sen 2013 så tror jag det växte ganska mycket på grund av det som hände i årets slutskede då, när jag blev så att säga avslöjad av ofog. Men det var säkert även vissa andra händelser. Jag tror det mest populära inlägget jag haft, det hade 18 000 sidvisningar, det var om incidentberedskap, och det tror jag var hösten 2013 faktiskt. Men det här, ja, det har väl varit så att jag har skrivit om ämnen som har berört mig, och det visar sig att det har berört väldigt många andra också i Försvarsmakten och försvarsintresserade, folk som är intresserade av försvarspolitik. Går man in och söker, eller tittar liksom i statistiken på var besöket kommer ifrån, så det är naturligtvis väldigt mycket ifrån Försvarsmakten. Jag tror inte det är någon annan blogg som har haft lika många besök från myndigheter, inte ens avpixlat, vilket ju, ja, kanske kan vara någon form av sundhetstecken då. Men det är rätt mycket besök även från riksdagen och medier och så vidare också då. Sen varje gång som det har varit en större händelse i omvärlden som jag har skrivit om, då har det visat sig att då har det kommit in nya klickar, om man ska säga, av folk på internet som är intresserade av att läsa, så sprider de det lite grann vidare. Så det har varit lite grann så här sammanstatt då, att man har berättat för någon annan att läs det här, det är inte att jag har marknadsfört mig egentligen, utan folk har berättat för varandra. Hopp, nu tryckte jag något ut på fel knapp. Anonymiteten är något som ofta får fråga om då, varför har du aldrig gått ut med, eller varför går du aldrig ut med vem du är? Varför kan du inte träda fram och berätta och så vidare?
Anonymiteten, det har legat mig ganska varmt om hjärtat. Det, från början så upplevde jag att det var ju inte accepterat att uttrycka sig i Försvarsmakten alltid om försvaret och inte om försvarspolitiken heller. Det här är en fråga som jag och Erik har diskuterat ett antal gånger och vi har olika syn på det hela. Och jag kan ju tala av egen erfarenhet, men jag började skriva vissa saker då. I debattartiklar blev publicerade i lokaltidningar, skrev lite saker på internet på olika forum och sånt där. Så fick jag höra att det ska inte du syssla med. Det där är inte någonting som är okej att göra. Vilket gjorde att när jag startade sen den här bloggen, ja, då kom jag ihåg liksom de här samtalen som jag hade haft, enskilda samtal, att okej, men då håller jag locket på nu. Liksom. Nu skriver jag som ingen alls, så får vi se vad som händer då. Och det funkade ju rätt bra. Det tog ju, jag skulle säga att det tog ett halvår innan de kom på divisionen, men att det var jag som hade skrivit de här artiklarna, som hade, eller fel blogginlägget som de hade hittat igen via artiklar i Svenska Dagbladet. Så bara, du, vad gjorde du i helgen? Ja, och i sommarstugan så var det någon smart som hade listat ut att jag hade väl kört då, skrivit någonting om det. Så att folk började få reda på det i min närmsta krets. Och de har ju hållit det för sig hela tiden, vilket har varit väldigt tacksamt. Men ett tecken på det här, det kan man säga, det var väl också 2008, ett år efter att jag började. Det var inte ens ett år efter våren där i officerstidningen, så skrev Ulf Henriksson en artikel där han då hade som budskap: var har alla uppgiftiga majorer tagit vägen i försvarsdebatten? Ja, det var ju ingen som deltog i försvarsdebatten egentligen från de försvarsanställdas sida. Det var facket deltog, och sen var det väl någon enstaka eldsjäl som kände att ja, men jag, det spelar ingen roll om jag säger något eller inte, jag har ingenting att förlora. Men andra ville liksom inte gå ut och uttrycka sig. Nu uppfattar jag att det här har ju helt och hållet svängt. Nu är det mycket mer öppet och det välkomnar jag verkligen. Där tycker jag att Försvarsmakten har ju bytt liksom ståndpunkt. Förut var ju bloggar någonting man hade att hantera, för att citera generalen Bernt Grundevik som han uttryckte sig då i officerstidningen. Men nu så har jag pratat med honom om det här. Han tycker ju bloggar är jättebra. Han skriver ju gästinlägg hos mig, han har skrivit Parmé-bloggen och så vidare. Så det där är, det är någonting man kan använda liksom för att få fram sitt eget budskap. Jag tycker det är jätteviktigt att Försvarsmakten deltar i den här debatten också. Men det var ett skäl som sagt till att jag var anonym. Att jag hade fått på näsan tidigare för att jag hade uttryckt vad jag tyckte. Sen var det på grund av naturligtvis min befattning också. Där, jag växte upp med att pappa som jobbade i flygvapnet, där fick vi hem folk som klev in, ringde på dörren, gick in innanför stängslet och undrade ja, om de fick sälja någon tavla eller någonting annat. Och de här människorna, de klev ju in i alla fall, fastän vi hade två stycken stora riserschnauzrar på 45 kilo. Och det gjorde inte Jehovas vittnen, de stannade utanför. Och det här är någonting som fortsätter än idag till viss mån och kanske lite andra former, men det här är ju, vi har ju alltid försökt hålla oss så anonyma som möjligt i stridsflotskrået. Sen är det inte alla mina kollegor som följer de här rekommendationerna. Men på vår division har vi nu talat på oss att den som uttrycker sig, det är chefen. Chefen figurerar på bild, uttrycker sig. De andra ska inte vara med på bild och stå med namn och så vidare. Så det här har varit en grej som vi liksom har försökt efterleva också under alla år. Och det var ju då det andra skälet till att jag var anonym. Sen det tredje, det var ju det att det funkade ju rätt bra att vara anonym och få fram budskapet. Jag är ju naturligtvis som alla andra, att jag vill ju veta vem som står bakom ett budskap så jag ska kunna värdera den här källan. Men det finns ju andra sätt att värdera informationen som skrivs än att veta vem det är som skriver det. Det går ju ofta att kolla den på ett annat sätt, speciellt om man följer en viss kanal under en längre tid då. Och när jag började skriva, ja, då var jag 29-åriga löjtnanten Bergqvist. Jag tror inte någon hade brytt sig om vad 29-åriga löjtnanten Bergqvist tyckte om saker och ting, om man hade vetat att det var just Bergqvist som skrev det här. Och det här blev ju med tiden en styrka, anser jag, och många av de som jag har frågat också. Att folk vid bordet bredvid sitter och diskuterar vem den här Wiseman är och har olika teorier kring vilket plan den här personen jobbar på eller vilken avdelning och så vidare. Och den här har jag stött på andra gånger också, varit på förbandsbesök, och sen har jag till och med ja, varit med i så här diskussioner där folk har gissat vem det är. Vi har ju haft mindre
vad ska vi säga, mindre diskreta kollegor som har sagt ah, men jag vet vem det är, det är ju alltså, det är en liten löjtnant uppe på F21 som skriver det här. Men nej, men det kan ju inte vara, nej, kom igen, det där var jättedåligt, då får vi vara lite seriösa här i diskussionen. Och jag tycker styrkan i det här, det har ju varit att det jag har skrivit har stått i centrum, inte vem jag har varit. Och så är det även uppfattningen med många av mina andra kollegor i bloggosfären, att jag vet inte vem de är heller. Jag tycker det är väldigt intressant att läsa vad de skriver, jag har kunnat värdera deras budskap genom åren. Och jag litar till närmast 100% av det de skriver. Så det är väl de egentligen tre skälen till att jag har varit anonym denna tid. En fråga som jag får ofta också, det är hur många visste att det var jag. Och som sagt, det här har väl byggts upp då lite grann som en omvänd pyramid genom åren. Att fåtal i början så har det spritt, men hela vägen så tror jag att folk som har vetat om det, så jag har upplevt i alla fall, folk som har vetat om det, de har bara liksom berättat det för folk som de har litat på. Och tyckt att ja, men Jonas ska berätta för han berättar inte för någon som inte bör veta. Sen är jag ganska övertygad om att ni har väl vetat ganska länge uppe i högkvarteret vem det har varit, eller vad jag har jobbat i alla fall. Ja, inga kommentarer. Men jag pratade med vissa människor idag som jobbar i Stockholm på en viss våning, så ja, de har ju vetat om det ett tag. Och det tycker jag, det är helt naturligt, så ska det vara. Jag skulle också ha kollat upp det där, för att så som läget ser ut i omvärlden idag med hur mycket informationsoperationer som bedrivs på bloggar och så vidare, så skulle jag vilja ha koll på det. Man kan ju aldrig veta vad som står bakom egentligen. Men jag skulle väl uppskatta att en 400-500 människor i alla fall visste väl om det när Ofog avslöjade mig då i december. Och det var väl en ganska, jag vet inte om man ska säga välbevarad eller inte välbevarad hemlighet, men de som inte behövde veta om det, de visste inte. Jag har alltid varit förvånad över vilka som inte har vetat om det och samtidigt vilka som har vetat om det. Så jag kom, liksom, har haft någon förbandschef på besök från armén på divisionen som har sett min kaffemugg, så bara Wiseman, ja, men det där har man ju vetat om ett tag. Medan så folk som har jobbat i underrättelsetjänst i flygvapnet, så bara, alltså undrar den där jävla där egentligen. Så det har varit en källa till munterhet genom åren. Som sagt, jag har ju fått lite avlastning genom åren, det har varit väldigt tacksamt om. I början så kände jag att då fick jag väl skriva liksom lite om allt möjligt, skriva om Afghanistan där jag själv aldrig har varit, vilket väl förmodligen har lyst igenom. Och sen så växte det fram andra försvarsbloggar som började ta sig an olika nischer, så att det har varit väldigt bra att man kunnat nischa in sig lite mer. Men jag var inte först som försvarsblogg. Först var försvarsbloggen helt enkelt. Det var en blogg som drevs av Annika Nordgren Kristensen, som är tidigare miljöpartistisk försvarspolitiker och har suttit i försvarsberedningen i 12 år tror jag. Och är väldigt aktiv fortfarande i försvarsdebatten. Och inom Folk och Försvar som moderator ofta. Så hon var väl först, sen var väl jag tror jag två, och sen var det ett antal bloggar. Jag har inte riktigt fått dem i kronologisk ordning och alla är inte med där, men sen fanns det ju de här strilarna som drevs av ett antal stridslednings- och luftvårdningsofficerare i flygvapnet. Chefsingenjören som jobbade på FMV, numera på Saab, så hans nya arbetsgivare tycker inte om att han bloggar, så att han slutar med. Ja, och sen lite andra. Men det här har ju, tycker jag, blivit väldigt bra genom åren, för att vi kompletterar varandra och vi ger lite olika infallsvinklar. Man känner inte alltid att man behöver skriva om allting. Och sen även så att det bidrar till att förstärka budskapet och att rätta upp det som skrivs. Det är väl egentligen en av styrkorna med bloggar också, att har man ett kommentarsfält så är det någonting som man skrivit fel. Så inom Försvarsmakten och försvarsintresserade så ska man säga att folk är väldigt vana vid att uttrycka sig och säga till att ja, det här tycker jag inte stämmer. Då går man in och säger att ja, det här är ju, ja, man bara tar eldhandvapen, det här är ju kaliber si och så istället för kaliber si och så. Man ska förenkla det väldigt mycket, men det där gäller även större frågor. Ja, folk säger till att ja, men det där stämmer inte alls, så är det inte. Och så får man liksom ta mössan i handen och bocka och tacka för att man har blivit rättavisad. Och så tycker jag det ska vara. Genomslagskraft och popularitet, där är det väl inte riktigt fullt genomslaget på den projektilen.
Jag vet inte, jag har svårt att bedöma själv liksom, och skatta min egen genomslagskraft i det här och hur populärt det har varit. Jag har ju väldigt mycket besök på bloggen i alla fall, det kan man lugnt säga. Och jag har ju aldrig använt mig av reklam på bloggen, vilket hade vi kunnat haft ett tillskott till lönerna. Men samtidigt så då hade man ju tappat trovärdighet på det att ha reklam, uppfattar jag. Så det tar jag helt avstånd ifrån. Men jag uppfattar det när jag pratar med försvarspolitiker och andra, ska vi säga, personer med insyn i ämnet, så då uppskattar jag dem att den informationen som har varit på min blogg och på många andra, den har alltid varit korrekt. I början så kan man ha tyckt att ja, men det här stämde inte alls överens. Så här är inte alls min världsbild. Men sen har det gått 2 år och vi har skrivit om någonting då. Personalförsörjning, antal flygplan, ubåtar eller ja, säg vad som helst. Så har det visat sig att ja, men då låg vi ganska rätt till egentligen. Och det tror jag bidrar till att vi har haft ett rätt högt anseende hos försvarspolitiker framförallt. Och det kanske är någon fråga som Carl får ställa då till Peter när han kommer sen, vad han anser om försvarsbloggar. Sen så är det så att bloggar är ju ett utmärkt medium att sprida åsikter, budskap eller om man så vill då, liksom, om man har en agenda som inte alltid behöver vara så bra, så är det ett väldigt ett bra medium. Det går ju att länka ihop bild, film, text, länka till olika källor på ett sätt som både kan utnyttjas till det goda och till det onda. Men det där gör ju att det blir ett enkelt sätt att ta till sig försvarsdebatt. Jag skulle säga att folk som Allmänna försvarsföreningen gärna vill nå ut till, de når man inte ut till, för deras tidning kommer ut kanske 4-5 gånger om året. Medan vi kommer ut ganska ofta, det är lätt att ta upp det där på mobiltelefonen medan man vill vänta på bussen och så vidare eller kolla på Twitter. Så på så sätt så är det ju ett fantastiskt medium. Däremot så är det ju inte så att det är kvar för all evighet alltid då, som en tidning kan vara. Anonymiteten har jag redan pratat om. Jag tror det också bidrog lite grann till populariteten att man kanske var lite intresserad av vem kan det här vara. Figurerat alla möjliga rykten och min dåvarande chef på divisionen när jag började, det var väl kanske 1 år in på det där, han satt på middag med en annan kollega på divisionen och de diskuterade vem det var och så sa den yngre kollegan, ja men jag tror att det är Kalle Bergqvist som är bakom det här. Och, nej, det kan absolut inte vara han, det här måste vara någon på högkvarteret och så vidare. Och det vill han inte kännas vid idag, har han sagt. Naturligtvis så har ju vi varit en kanal för åsikter som många försvarsanställda har haft också. Och där man inte upplever att det som vi har skrivit om, det budskapet som vi har förmedlat, att det har återfunnits i media eller i de officiella kanalerna, vilket gör att man har då i högre grad tytt sig till det som vi har skrivit. Och det där är ju ganska intressant att följa kommentarsfälten också genom åren, för att där måste jag tyvärr säga att de har blivit allt mer bittra när det gäller vad som skrivs i kommentarerna. Nu har jag stängt mitt kommentarsfält. Förut hade jag så att man kunde vara rakt av anonym och inte behövde registrera sig någonstans. Det har gjort så att man måste registrera ett nickname någonstans. Så att det finns någon koll, så att det inte bara liksom står 100 stycken som heter anonym efter varandra. Det har gjort att antalet kommentarer har sjunkit ganska kraftigt. Men det kommer fortfarande in de här som är väldigt, väldigt bittra. Nu tror jag inte att folk läser bloggen för kommentarernas skull. Men ser man då på de andra bloggarna som fortfarande har rent anonyma kommentarer, så upplever jag att det har blivit en sämre stämning där. Så vi får hoppas att det bättrar sig då i framtiden. Att vi går uppåt istället. Men där har alla liksom ett ansvar att bidra till att det saneras lite grann och att man bemöter det som står där. Att bloggarna har varit effektiva, det skulle jag också vilja säga finns ett tecken på genom att det är så pass många försvarspolitiker som har startat egna bloggar. Vi har Allan Widman, Åsa Lindestam, Cecilia Wirgren, Johan Forsell med flera. Så de utnyttjar det här också för att ut sitt budskap. Bloggen är ju väldigt bra, om man skriver en debattartikel, då är man begränsad till 3000 tecken. 1000 ord, 2000 ord eller någonting sådär. Men bloggen, då kan man ju väva ut det här ytterligare och sen ge lite mer information, lite bilder och sånt där som man inte kan göra i artikeln.
Så bloggen som medium för försvarsdebatten, den kommer nog att fortsätta vara populär ett antal år till, visst tänker jag. Sen gästinlägg är ju någonting som jag har kört genom åren. Och det märker jag också på att det är väldigt många som vill komma och göra gästinlägg hos mig. Där är både försvarspolitiker som vill släppa då ett utspel som man inte får ut i den stora pressen. Och som man tycker att den egna bloggen är för liten att släppa vid. Försvarsmakten har gjort ett antal gästinlägg någon gång på eget initiativ, någon gång på mitt initiativ. Och jag välkomnar alla som har något vettigt att säga liksom, att göra ett gästinlägg. Det här citatet, det är då numera, jobbar väl Mats Nilsson för hovet, vill jag minnas. Men jag tror hon var C-prodd vid tillfället. Så sa han så här till två tjejer som skrev en D-uppsats på Stockholms universitet om försvarsbloggarnas roll. Så då intervjuade de mig, chefsingenjören Allan Widman, från Staffan Danielsson, Mats Nilsson, som var ytterligare någon i försvarsmakten. Om just fenomenet försvarsbloggar. Och han uttryckte sig så här. Det är väl också liksom ett kvitto på bloggarnas inflytande. Och jag vet ju de försvarspolitiker som har sagt att ja, men vi brukar börja veckan i försvarsutskottet med att diskutera vad som står på försvarsbloggarna. Och ja, jag vet inte vad man ska säga liksom om det fenomenet. Det känns som att det är någonting som fattas i den här informationsloopen då. Och samtidigt så visar ju på vikten av bloggarna. Det här avslöjandet, hur det kändes att bli avslöjad av ofog och vad jag ska göra i framtiden. Det var något av en skedesdelare i mitt bloggande. Det är lite grann före och efter, även om jag försöker fortsätta då på exakt samma sätt som tidigare. Men jag tror att de gjorde egentligen sig själva en otjänst och mig en tjänst, känns det som nu då. Så här, nästan 9 månader efteråt. Jag blev uppringd en tisdagkväll. Jag hade gått på julledighet på fredagen innan, så att det var ju perfekt tillfälle för mig. Jag satt hemma, var ledig, höll på och skrev ett blogginlägg om något helt annat. Så blev jag uppringd på min telefon. Jag har haft hemligt nummer i alla år. Och så var det då en person som pratade väldigt snabbt och sa: "Hej, jag heter Pelle Sundsson, du är Wiseman." Jag sa: "Va? Vad sa du?" "Hej, jag heter Pelle Sundsson, du är Wiseman." Ja, han var väldigt uppstressad och på tredje gången då fick jag reda på vem det var och vad han ville egentligen. Och han presenterade sig då som Pelle Sundvisson från det antimilitaristiska nätverket OFOG. Och att de visste nu att jag var Wiseman och de skulle avslöja mig, för de ansåg att jag hade för stort inflytande i försvarspolitiken och det var inte sunt i ett demokratiskt samhälle, så därför måste de veta, eller måste alla veta vem jag var. Och vi resonerade lite grann kring det här då, om varför de hade det här behovet av att avslöja vem jag var. Jag framförde mina synpunkter kring anonymitet och så vidare och undrar om inte de tyckte det var liksom att anonymitet är någonting som man ska försöka bevara då. De tyckte ju Wikileaks var jättebra och sådana här saker, så ska man inte vara anonym på nätet, kan det vara det? Ja, men inte du, ungefär. De är ju ganska ensidiga när man diskuterar med dem. Men i alla fall, de sa att nu skickar vi ut en pressrelease på det här. Och jag hade då trott redan i januari 2013 att jag skulle bli avslöjad när, i samband med, vad ska vi säga, det här en veckas försvarshändelsen. Och det var ju, försvarsdebatten tog ju verkligen fart då. Och vi skrev en del om det på försvarsbloggarna och det här lyftes ju då i nationella media också. Vad försvarsbloggarna tyckte om saker och ting. Och Ulf Kristersson heter han väl? Eller Kristoffersson? Nej. Ja, på TV4. Blandade alltihop ministern och journalisten. Han tog upp då vad diverse försvarsbloggare tyckte då i någon nyhetssändning. Så tänkte jag, jäklar, det här, nu kommer det börja forskas här från media. Och Expressen skrev ju också om de hemliga försvarsbloggarna. Så då hade jag liksom börjat arbeta på en liten krishantering där, en plan att sätta i verket om jag skulle bli avslöjad någon gång. Så sagt och gjort, vi la på luren där, jag och Pelle. Och det första jag gjorde då var att jag började söka Erik. För att jag visste ju att den här bloggen hade varit uppe ganska högt i Försvarsmakten några gånger. Jag visste ju inte alls hur stora ringar han skulle få på vatten med tanke på att de skulle skicka ut pressreleaser och detan och datan. Så att jag pratade med informationschefen på F21 och sen så lyckades jag få tag på Erik.
presenterade mig och sa att ja, hej, det är jag som är jag, och vi kommunicerat ett antal gånger genom åren. Förklarade vad som hade hänt, och sen så fick jag väldigt bra stöd av Erik då. Och jag tog tag i nästa punkt på listan, vilket var att ringa då flygvapeninspektören Mikael Rydén, och som väl anade att, eller hade hört att det skulle kunna vara jag, men han var inte riktigt säker på det, men han hade väl fått indikationer på det. Och han var ju, Erik var positiv, Rydén var översvallande positiv, 200% stöttande, så bara ring mig när som helst om det är något, så ska jag hjälpa dig så mycket det går i att hantera det här. Ringde och pratade med flottillchefen också. Han var, visste väl också att det var jag, men han hade aldrig brytt sig i det här. Också väldigt stödjande. Så att det här, jag kände ett väldigt varmt och bra stöd från Försvarsmakten. Sen så ringde jag till Mikael Holmström på Svenska Dagbladet och förklarade vem jag var. Och frågade, är du intresserad av det här? Och det var han. Så att, då gjorde vi en intervju. Dagen efter så kom då i Svenska på kvällen, onsdagen, vad det nu kan ha varit, i december då. Och det här sammanföljer då med att kom en nyhet att Brasilien skulle köpa JAS, och det här lyckades jag se då på Twitter, för jag höll ju på att följa då liksom hela kvällen för att se, dyker upp någonting i media nu om mig och så vidare, vad skriver UFO och så vidare. Jag såg då en fransk flygjournalist som jag följde, att han hade skrivit någonting med satans jävla svenskar som säljer flygplan ut i Brasilien istället för vårat fina Rafale. Jag retweetade det, jag skrev att ja, Brasilien köper JAS, och så hux flux så var jag då källan till att veta om då att Brasilien skulle köpa JAS. Så det här blåstes ju då upp i Aftonbladet och Expressen, och samtidigt i den här vevan så kom svenskan ut med sitt release med Holmströms artikel om att det var jag. Aftonbladet tänkte på det där, vände in det i sin artikel, då hade jag svarat på ett antal frågor kring det här JAS-köpet, hur JAS funkar och hur bra JAS är och så vidare då. Så det där överröstade ju deras budskap ganska kraftigt, och den enda journalisten som ringde mig, det var mitt under dagen, så fick jag ett samtal och såg på mobilen att okej, det här är en Aftonbladet journalist på kultursidorna, och jag svarade inte, googlade lite grann på honom, hans namn, och såg att han hade figurerat i diverse kretsar långt ut på vänsterkanten, så jag anade väl att han hade väl lite gemensamma bekanta där i ofog. Men det var den enda som sökte mig, ingen annan uppmärksamhet för dem då, men väldigt mycket positiv uppmärksamhet för mig, och sen så fortsatte det så där då i några dagar till, vilket jag har hjälpt mig väldigt mycket, och sen har vi fortsatt då att media har sökt mig och fått exponering, och där försöker jag förvalta så gott det går att välja ut något tillfälle då vara med, och sen samtidigt göra någonting på bloggen, försöka få ut någon artikel som jag, något budskap som jag har, samtidigt som att det figurerar i media så folk går in på bloggen och läser det här, och gärna då länka vidare till de andra försvarsbloggarna.